Återigen varmt välkommen tillbaka till Fantasytuben. Det här är omgångsstatistikvideon där jag går igenom matcherna i omgången, spelarna i omgången, vilka lag och vilka spelare som har presterat högst respektive lägst XG. Och kika lite på vilka som över- och underpresterade och som det skulle visa sig den här veckan, vilka som har kvalitet i avsluten. För det avgjorde väldigt många matcher där kanske XG-statistiken talade åt det ena hållet, men där kvaliteten i avsluten talade åt det andra hållet. Och jag vill också säga, missa inte genomgången. Vi har en double game week 9 där fyra stycken lag, Häcken, Djurgården, Bayern och Degerfors spelar dubbla matcher. Så det är ju dubbla poäng för de lagen, som man vill ju satsa på att ha så många sådana spelare man bara kan. Och framförallt för de allra flesta av oss är det viktigast att ha parkera bussen. Eftersom parkera bussen gör ju att alla i backlinjen blir kapten den omgången. Så vi har genomgångar om det och de fyra lagen med folk som är lite mer experter än kanske vad jag är på området. Så snackar vi lite om de lagen och diskuterar de bästa alternativen i de olika lagen. Så missa inte de videorna, det har ju varit för Djurgården och för Hammarby redan när det kommer Häcken och Degerfors framöver. Så som vanligt också vill jag också säga, dra gärna like, prenumerera jättegärna, uppskattas mycket och tipsa gärna någon annan om kanalen om du tycker att den är värd det, så hoppar vi in i det. Och det var ju en katastrofomgång återigen får jag säga för mig, och jag kan ju inte säga riktigt att det har gått bättre för mitt lag när jag börjat göra de här videorna, för att det går ju riktigt uruselt och en rank nästan 38 000 nu här. Det är nästan som att laget hade varit bättre om jag inte hade rattat det överhuvudtaget. För det är ingen som presterar. Friedrichsen fick inte en nolla utan han fick noll poäng i mål. Modesto är ute i halvtid, skadad. Också noll poäng. Lund ingenting. Andersson ingenting. Bossajan ingenting. Och det har vi vant oss vid Degerfors nu att de är ganska svaga defensivt. Fenger som har bytt in 7 poäng. Och Fenger och Sigurdsson är de enda som presterar i mitt lag. I övrigt så är det bara blanks. Inklusive kaptenen på Larsen. Och kikar vi lite på de spelarna man borde suttit på, så är det ju Törnqvist i målet 9 poäng. Han fanns ju från början i mitt lag. Men med tanke på skador så var jag tvungen att omstrukturera. Och med tanke på bytkaos så var jag tvungen att... Jag var inte tvungen, men det blev så att jag drog mitt frikort i slut. Aje på 14 poäng. Valentin på 10 poäng. Sen har vi ju Jensen också på 9 poäng där. Ondrejka på 14 poäng. Och Ondrejka är ju egentligen skillnaden mellan en bra vecka och en dålig vecka med sina 14 poäng, för han gör ju skillnaden. Och när man är i 30-40 slaget så har man ofta inte Ondrejka. När man är i 50-60-70 slaget i omgången så har man i regel Ondrejka. Och dessutom hade jag ju haft honom som kapten både den här veckan och förra veckan om jag hade haft honom inne, om jag hade bytt in honom. Men det har jag inte gjort. Jag har varit lite låst och stirrat mig lite blind på double game week, och det kanske är en lärdom för framtiden. Vito på 10 poäng, Azor på 10 poäng. Han känns ju intressant inför dubbel nu när han har sin rörliga 9 position. Målfarlig, och när det är lag som finns ytor bakom så löper han ju. Någon kommenterade att han kanske var en ny Boya Turay, kanske inte riktigt, men ändå så löper han, påminner kanske lite om det. Junior på 9 poäng, Sigurdsson på 9 poäng, också Engvall med sina två första mål, och Nyman är ju målform. Så hade du haft det laget hade du haft 115 poäng, men det är givetvis ingen som har det laget. Kikar vi lite på Fantasy Guidance liga också, så är det ju Fålhagen FC som ligger högst där. Jag tror att Lars Åkerlön ligger på plats 17 i Sverige, vilket är, eller ja, i allsvenska fantasy, vilket är riktigt, riktigt bra. En stabil omgång, och jag kan säga en stabil omgång för många som ligger i toppen på Fantasy Guidance liga här. Axel FC med Alexander Nyström med fina 71 poäng den här omgången. Och också där på 15 plats NK Batreni med Pero Cesevic, typ, på 72 poäng. Riktigt fina scores. Lite otur, och jag tänker att det beror mycket på att det inte fanns Odrejka i bygget. Var ju bygget helt enkelt med Jonas Brandt som fick 39 poäng tyvärr och sjunker lite i den här listan. Kikar vi lite på omgången så börjar den med Malmö mot AIK. Och AIK fick ju tidigt en straff, och Faraj sätter den straffen. Han gör det fint, även om Dahlin är på så är det ju en bra straff så. Men sen körde ju Malmö över AIK i första halvlek. Vecka gjorde mål, Nanas gjorde mål och AC gjorde mål till slut. Så en stark insats för Malmö som har 2/3 av bollen och som har ungefär 1,5 i XG, så de borde gjort 1,5 mål. Men tittar vi lite på XG så ser vi också att AIK borde ju också presterade nästan lika högt XG som Malmö. Så det som skiljer lite är ju kvaliteten i passningarna till spelaren i mitten, och det som skiljer är ju också avsluten, vilken kvalitet det finns på avslutet. Och det visar ju att det är ett lag som har självförtroende och ett annat lag som inte har det.
Kikar vi lite här så är Omar Faraj 0,88, men det är ju i princip, förutom, det är ju 0,08 där som är i övrigt. Det mesta av det där är ju i princip bara straffen. Nana ser fint, fortsätter vara högt och även Rex som fick spela den här matchen 0,44. I övrigt så är det inga XG-siffror att tala om och det man kan säga är att Malmö fortsätter att överprestera sitt XG och det säger också någonting om att de har kvalitet i avsluten. Men det säger också kanske någonting om att de inte borde göra riktigt så många mål, för det är klart att de är bättre och kan absolut fortsätta att överprestera sitt XG, men kanske inte göra det dubbla varje gång. Så sen blir det ju så här när en sån match, när man leder med 3-1 inför andra halvlek, man backar hem lite, man etablerar sig, man håller i bollen i Malmö och ja, de var kliniska helt enkelt i första halvleken och det räckte och sen fick ju AIK lite halvchanser, men det blev väl inte riktigt så farligt som AIK hade hoppats. MFF hade också två stycken i virket och Thelin hade också lägen där han kunde fått pass och gjort mål. Trist också för AIK och för oss som sitter på Modesto eller Fischer att båda utgick skadade med stor osäkerhet framöver hur det är med dem. Kikar vi lite på Halmstad BK och Häcken så trodde de allra flesta att Häcken skulle köra över, men Halmstad har visat att de är starka hemma och här är det ju dessutom så att deras XG-siffror bevisar också det, för att även om det var fler skott från Häcken, att alltså de öste på ganska bra, så var det ju högre XG-chanser. Häcken hade bollen den här matchen, Häcken anföll och Halmstad kunde kontra och kunde göra mål på det. Så de fick ju också ett tidigt mål när de öste på och det var ju Aje och han såg ju riktigt het ut och hungrig ut när han sprang där och ja. Återigen lite snöpligt för Häcken här med prestationen. Det som är snöpligt för alla oss som sitter på trippeltecken och många av oss på dubbel offensiv Häcken, det är ju att det är bara en förväntad mål, alltså ett i XG har de 1,02. Så de förtjänade att göra ett mål, med Halmstad förtjänade att göra ungefär två mål. Aje får ju en jättechans där som han dribblat sig till slut, så det är ett högst XG på honom. Annars så är det Traoré som ligger högst i Häcken. Granat och Bukayi, men Halmstad fortsätter att kanske inte klippa gräset så mycket och göra vad man kan för att göra sig starka på hemmaplan. Och Häcken hade svårt mot det här Halmstad, precis som många andra topplag, eller tippade topplag i alla fall, har haft hittills. Så kanske lite underskattning från Häcken, kanske är det också det faktum att det är gräs, de spelar på plast hemma och det är gräs där, så det gör det ytterligare lite svårare. Sen att gräset är ganska långt gör det ju heller inte lättare. Men HBK tar ännu en skalp, Hovland slår hål i luften och Bukayi verkar het och hungrig. Ursäkta. Kikar vi vidare så har vi Degerfors mot Norrköping och Örqvist och Lund är fortfarande borta här i matchen, så de är inte med. Gärna kan man väl säga att det var Norrköping som hade målgörarna i den här matchen, för Degerfors gör en ganska bra defensiv match, men kvaliteten på Nyman och kvaliteten på Sigurdsson gör ju att Norrköping kanske lite oförtjänt går ifrån den här matchen med en vinst med 2-0. Statistiken vittnar i alla fall om en ganska jämn match där. Om någon skulle vinna, om någon skulle göra mål, så var det Degerfors. Men det vittnar kanske också lite på att det är skillnad på Vukojevic och Nyman och det är skillnad på Campos och regänget och Sigurdsson. Campus för övrigt har ju högst XG och vi kan titta överlag är det ganska lågt XG, så det är bra leverans på lite eller på låga chanser hos Norrköping. Eid utgick också i den här matchen, tyvärr. Kikar vi på nästa match så är det Sirius mot Elfsborg och rock'n'roll-match får man väl säga, där Sirius gör det riktigt bra och visserligen har de bara 1,14 i XG, men de gör ju otroligt mycket mål, så fint spel och bitvis är det ju riktigt bra ut, men bitvis ser det också riktigt virrigt ut i försvaret och hur man försvarar i Sirius. I XG och i spelarna som har högst XG så är det visserligen ganska spritt, vilket gör att det är lite otacksamt för oss fantasy managers. Men ändå ganska hög XG på många och Mathisen fortsätter ju vara högt upp även om han är mittback, så han är farlig när han är där i boxen, både i spelet och på fasta situationer. Men till slut var det ändå Elfsborg som drog det längsta strået i den här rock'n'roll-matchen. Lite rotation på mittbacken i Elfsborg. Sirius spelar spelet bra, men de är inte riktigt täta där bak och släpper till chanser och släpper till mål som de kanske inte borde göra egentligen. Det är många spel, alltså Ockels gör poäng i den här matchen och det är många överlag i den här omgången som är välägda, som gör poäng, som gör skillnad. Och Ondrejka, eller Ondrejka menar jag givetvis, Ondrejka gör ju givetvis en av dem som gör mål och två assist här på ett XG på 0,22. Så
Men egentligen var det här en match som kunde gått lite hur som helst. Beidou får också säga, han är avstängd med tanke på sitt gula kort och Stensson fortsätter att vara stark på bonus, så som vanligt får man väl säga att Sirius gör en bra match, men någonstans så behöver de hitta shapen och hitta tänket i försvarsspelet och kanske vara lite mer cyniska ibland för att kunna freda sitt eget straffområde. Kikar vi på BP mot Göteborg så var ju BP det bättre laget i början, men Göteborg visar sig vara farliga på fasta. Pettersson känns het, han har ju 5 avslut. Jensen som vi nämnde tidigare, han känns också het, han har ju 3 bonus och när BP också har chans på nolla så känns ju han också som ett alternativ framöver helt plötsligt. Annars är det de flesta chanserna och de bästa chanserna gick ju till Pettersson och Vasic och Pettersson känns ju också het och han är ju dessutom på straffar, men den här matchen slutar 0-0, men var det någon som skulle spräcka nollan så borde det åtminstone varit BP, men det vittnar kanske också om att det inte riktigt finns samma kvalitet som i vissa andra allsvenska lag just i avsluten i BP. Så BP får vara lite besvikna att de går härifrån den här matchen med bara 1 poäng. De borde gjort åtminstone 1 mål och utifrån statistiken så borde IFK Göteborg inte gjort 1 mål. De borde gjort 0,59 mål. Statistiken stämmer ju inte allt och ibland luras man sig lite på det, men Göteborg ska nog vara glada över den här pinnen som de samlade på uppe i Stockholm. Sen har vi Djurgården mot Kalmar. Djurgården studsar tillbaka och Asoro gör mål. Det blir ett självmål till slut på Olofsson och sen Wikheim gör mål också. Många viktiga mål. Kalmar gör kanske ett lite snöpligt mål för oss djurgårdare och för oss med Djurgårds defensiv i slutet, men Hummet gör ändå ett mål och det var kanske så som man kan räkna med. Kalmar hade ändå 0,86 i XG, så de borde kanske gjort nästan ett mål i alla fall, så där i alla fall är allt som det borde vara, men när det gäller förväntade mål så presterar ju Djurgården mycket över och mycket fin passning skulle jag säga också till Viken från Mange. Det känns som att Mange har växlat upp lite och även om man inte spelar 90 minuter och inte spelar varje match från start så känns det som att han är på gång lite och det kan man säga om många i Djurgården faktiskt. Viken hade ju den största chansen och han förvaltar den jättefint, annars är det Nettebajs också som har chanser och Azor känns ju också fortsatt het och gör mål här. Chamon också där. I övrigt så är det väl inte så jättemycket att nämna. Vill man välja en back till Double Game som har ett lite offensivt hot där i nicken så är det ju Marcus Danielsson som har ett XG på 0,11 och det är kanske därför som många av oss kommer välja honom. Inte för att vi tror att han kommer göra mål i Double Game utan för att chansen finns. Men Djurgården kanske har lite mer kvalitet i de avgörande lägen här och de överpresterar också sitt XG ganska grovt. Men vi ser också att det var ett Djurgården som var tillbaka, ett Djurgården som sköt mer, ett Djurgården som inte hade så mycket av bollen utan 2/3 ungefär hade ju Kalmar. Men det är ändå Djurgården som går iväg med 3 poäng och 3 gjorda mål. Medan Kalmar bara lyckas med 1. Gustafsson var inte med i matchen. Gojan fick starten istället där och Kalmar inledde ju bäst, men sen var det väldigt mycket dip och det kändes som en stabil seger och Berg, Azor och Mange. Det känns som att Djurgården börjar växa in i allsvenskan nu mer och mer, så det är ju lovande. Jag ska också säga att Rajovic borde ha fått sitt mål. Det var ju felaktigt avvinkat för offside. Tittar vi på Hammarby mot Mjällby så är det ju rotation där lite grann. Det är ju Adjei som var som högerback, Hammar var som ytter och Hammarby spelar väl okej bitvis, men det är ändå ganska svårt i spelet och väldigt svårt att komma till de där stora chanserna. Det är ju ändå en match som Hammarby utan tvekan borde ha vunnit och borde ha gjort minst ett mål och de håller Mjällby ganska bra defensivt, även om Mjällby i alla fall statistiskt sett är svaga offensivt, så vi har ju Hammarby en helt okej defensiv insats kanske, vilket kanske lovar gott inför de som sitter på Hammarby defensiv inför dubben. Men Hammarby borde gjort minst ett mål och återigen är det Nalic som kommer högst upp och vore han given och spelade liksom 78 minuter, då tror jag att han skulle vara i väldigt många lag just nu, men det finns fortfarande en liten osäkerhet kring honom, men kanske är det så att om han presterar mot Djurgården och spelar mycket mot Djurgården så är det några av oss som vågar chansa på honom inför Double Game Week, för det är mest honom det handlar om. Mahmoud Moro, han har 0,21 här i XG och han presterar ju riktigt bra statistik när han spelar. Problemet är att hans speltid inte alltid är helt säkrad. Kikar vi på nästa match som var Värnamo mot Varberg där, den sista matchen i omgången, så ser vi att återigen är det Marcus Bustos som är högt uppe i XG-siffrorna. 0,84, han gjorde mål och det var ju straffen som får leverera här, så
Det dopar ju hans statistik lite, det faktum att han sätter den här straffen och får den här straffen, för det är ungefär 0,78, men även i övrigt så vet vi att när han spelar så har han ett högt XG. För det var lite förändringar i Värnamo, de vinner den här matchen med 3-1 och de vinner ju välförtjänt. Kanske borde matchen sluta 2-1, kanske är det lite överprestation. Engvall gör ju sina två första mål här och Junior gör ju målet för Varbergs Boys där. Men fint för Engvall att få komma in och få känna lite på hur det är att göra mål igen. Selkovic, som sagt, lite förändringar i Värnamos offensiv. Selkovic var bänk, Leroux bänk. De gör en bra match här och presterar stabilt mot ett Varberg som har varit ganska svagt sista matcherna. Och det känns som att det börjar lukta lite botten för Varberg. Det börjar lukta lite superettan, får vi väl säga. Många av oss tippade de där redan från början. Sen vet vi ju aldrig vad Jocke plockar fram i rockärmen sådär, men känslan är just nu att det går tungt för Varberg mot alla motstånd. Så ja, vi tittar väl inte på några spelare därifrån egentligen. Men fint för Engvall att få göra sina två första mål. Det var mycket avslut. Han hade mycket avslut och kan också sägas i Värnamos backlinje att Grostanic, han fortsätter ju ha flest defensiva aktioner i hela spelet. Så stabil på bonus och man kan nästan räkna med två bonuspoäng per match. En till två i alla fall. En i alla fall golvet för honom. Och Busse, som sagt, han brukar ha högt XG när han startar. Men det beror ju också, som sagt, också på att han fick en straff den här matchen. Så det var allt för idag. Missa inte videorna som jag gör med Double Game Week om du är intresserad av att få de bästa Double Game Week-spelarna. Missa inte att ge tummen upp. Missa inte att prenumerera. Det är ju helt gratis för dig och ge lite uppmuntran till mig. Så känner att du vill göra det, så dra gärna tummen upp. Tryck gärna på prenumerera-knappen. Kanske är det så att du måste logga in först och sen prenumerera för att kunna det. Men gör det, för då missar du inte videorna framöver, utan det kommer komma ut en video imorgon som kommer handla om de andra Double Game Week-lagen som jag inte tagit upp helt enkelt än. Så det kommer bli en video på morgonen om Häcken och så kommer det bli en om Degerfors lite senare på kvällen. Och sen så blir det lite sluttankar också på lördag, hoppas jag. Så får vi se om det blir en deadline-stream. Det är möjligt att det blir det, och stor uppskattning till alla er 100. Det var ju totalt 500 som var med någon gång under tiden på deadline-streamen. Så dra gärna like om du känner det. Prenumerera gärna så hoppar vi vidare. Men kom ihåg att även när det går totalt urkast som det gör för mitt lag, så är fantasy faktiskt inte meningen med livet.